här på min kanal. Vi hoppas att jag kommer kunna lägga upp den här videon för att typ allting har krånglat. Det är så att min telefon har slutat fungera totalt, vilket gör att jag inte kan uppdatera Snapchat, Instagram eller ja, några andra mina sociala medier, till exempel YouTube kan jag inte heller uppdatera. Och just nu så lånar jag någon annans telefon, men jag ska försöka lösa problemet. Men då vet ni det ifall det kommer vara dålig uppdatering på Snapchat, Instagram och här på kanalen. Och idag ska jag bygga ett pepparkakshus, men vi kommer sätta ihop det off-cam, eller vad man gör det där nu i bakgrunden, medan jag sitter och presenterar videon. För att jag känner att jag inte vill filma det, för vi vill gärna koncentrera oss på det. Men ni kommer i alla fall få se när vi dekorerar det, så vi ses väl då. Om jag är i ofokus, men ni får lite överseende för att jag lånar en annans telefon just nu. Så ja, och ni får jättegärna läsa beskrivningen innan ni kommenterar. Tack. Vi ska vara på egen kostym som jag gjort själv. Vad mamma har gjort. Jag har gjort med mamma. Nu får den stå där. Okej Marina, vill du ha på den gröna kostymen lite? Ja. Så kan du få börja med den. Okej. Ska jag hjälpa dig här lite? Ska se. Om du håller i påsen. Här uppe. Det är ingen het massa vi har. Eller? Ja, men... Hålet är där. Vart? Här. Sina pepparkakshus, jag tänkte såhär, jag är lite annorlunda än de andra. Vilket vi har märkt. Men jag tar bara det här. Ja, ja. Och så krossar man det. Såhär. För att då blir det typ som snö. Så bara samlar det på golvet, men det finns sop. Så man ett popcorn där. Sen den där och sen den där. Det blir skitsnyggt. Och sen, för att göra mamma glad, så sopar vi upp det här efter sig. Men det är ju ofta. Så nu ska ni få se hur det ser ut. Snälla mot varandra både på nätet och i verkligheten. Så hörs vi nästa. Så ni får en god jul också. Hejdå!